Jag är lite nervös just nu. Jag har haft ett uppträde med Göransson. För ovanlighetens skull. Han blev så ond på mig, Göransson. Så han sa så här till mig. Att jag ska slå dig både gul och blå, sa han. Och sen ska jag kasta ner dig i den kokande grytan, sa han. Jag blev så rädd så jag gick till översten. Tala om det där. Men då sa översten det att det förstår väl Svensson, sa han. Att inte Göransson vågar sig och gå och förstöra ärterna, sa han. Jag är ingen nektergal och min röst är minimal. Och jag säger inte mycket ut i toner, men jag gör så gott jag kan. Och min tenor kan nog gå an om man inte har för stora pretensioner. Det är glatt på alla vis när man är på exercis. Helst för mig som tillhör Göranssons plutoner. Human och trevlig i sitt sätt gör han dagen ljus och lätt. Om man inte har för stora pretensioner.